Tar du hand om vårt vatten och våra avlopp? Nu kanske du tycker vi överdriver, men vatten är faktiskt det viktigaste som finns. Så häll inte ut överblivet matfett i vasken. Spara det i ett mjölkpaket och släng tillsammans med hushållssoporna. Tack för att du tar hand om vårt vatten.